Ja, Thomas, fjärde dagen på Cypernläget så var det en fotbollstennisturnering. Hur gick det för dig? Jo, men Maja och Timisella, vi vann några matcher och vi förlorade andra. Men vi hade det roligt. Det var det viktigaste? Ja, exakt. Exakt. Det var det. Vad tycker du om läget så här långt? Jag tycker den har varit jätteskön. Vi har fått tränat bra och vi spelade en fin match här igår. Och det som är bra vid en träningsläger är att man är samman hela tiden. Och man känner ens lagkompis bättre och bättre att känna. Så det tycker jag är bäst. Så är det självklart också bra vär och planen är på gräs. Så jag tycker det har varit riktigt, riktigt skönt inte vidare. Hur är en svensk försäsong jämfört med en försäsong i Danmark? Jo, men den är typ en månad längre. Och det gör så att man inte har så mycket semester på sommaren. Så det, i Danmark speeder man kanske tingene lite mer upp, hvor vi starter lugnt och kan förberedas kanske bättre med detaljen. Och sådan, så jag tycker det har varit fint intill vidare. Och jag tycker vi har gjort det bra med inte att starta med att vara i fantastisk form. Men jobbar med det tekniska och det taktiska. Så jo, jag tycker det ser bra ut. Mm. Vi har ju bett Hammarby supportrar som följer oss på våra sociala medier och skicka in frågor till dig. Och det är många, många som har kommit in. Och just det här skillnaden mellan Danmark och Sverige är ett litet genomgående tema. Så vi börjar med en sån fråga. Jakob Jansson som undrar vad är största skillnaden mellan att spela fotboll i Danmark och i Sverige? Jag tycker att i Sverige där spelar man mycket direkt. När man får bollen i en sida så spelar man direkt. Hvor att man kanske försöker att spela bollen mer runt i Danmark. Och kanske inte så direkt. Man pratar mycket om landslag och så vidare. Men just på det danska landslag försöker man att spela bollen mycket. Hvor man kanske någon gång försöker att vara mer direkt i Sverige. Og det tycker jag också är den största skillnaden på Superettan som jag har spelat i. Jag tycker också att det är mycket tempo i Superettan, men det tycker jag också att det är i Danmark. Så det är kanske det samma, men jag tycker det är direkta spel. Och man kanske har lite andra typer i Danmark. Kanske lite mer tekniska på något sätt, men det är det också i Sverige för så vidt. Men man försöker att bruka det mer i Danmark. En annan fråga på temat om skillnaden mellan Sverige och Danmark är, som flera har ställt, är supportkulturen, om det är någon skillnad på det mellan Sverige och Danmark. Jo, men jag tycker ju att Danmark med FC Köpenhamn och Brøndby hade en stark supporterkultur och man kunde liksom se att det var mycket känslor. Men efter jag åkte till Hammarby och kan märka de känslor där omkring Hammarby och självklart också om Stockholm med IK Djurgården, där tycker jag att man är mer passionerad i Sverige omkring fotboll och speciellt inför för Hammarby, hvor vi också har handboll, bandy, hockey. Jag tycker att det är sådan en stor familj hvor man stöttar varandra och det gillar jag och tycker det är fantastiskt att det är så mycket och så många mycket folk som gillar Bayern och sånt, så det är piloterat med storm på dansk. Jag vet inte om jag förstår det på svensk, men det har varit en stor skillnad än vad i de andra klubbar jag har spelat i. Du har varit och tittat på andra Hammarby idrotter, handboll. Ja, jag ser handboll någon gång och så jag hockey på Bayern kvällen och där var också en fantastisk atmosfär. Och ja, där var också en bra stämning för klacken och kämpa, ja, man måste kämpa hela tiden för Bayern. Det tycker jag är kul. Mm. Linus Westander vill att du beskriver känslan att komma in på Söderstadion till just idag. Är jag stark och marscherar fram med näsan mot Nordens bästa klack? Ja, men jag tycker ju det känns som en nationallåt för mig där jag började att komma, där jag lyssnade till den första gången. Många klubbar har kanske någon musik hvor der är lite mer igång för att få publiken upp i tempo, men den här, det känns just i dag stark, känns som en Bayern melodi, och det tycker jag är fantastiskt att lyssna till, och det gör att det är en national melodi för mig.
Så det gör en extra motiverad. Rasmus Malmborg undrar, vilka är enligt dig själv dina starkaste sidor som spelare och vad behöver du förbättra? Ja, men jag tycker ju att jag ser spelet kanske, eller okej, bra, är stark, pratar mycket och vill gärna organisera fyrbacklinjen. Så det tycker jag, det är kanske några av de sidorna som jag tycker är bra till, men jag vill gärna förbättra alla aspekter i mitt spel, men kanske det tekniska och spelet framme planen. Och ja, det kanske det är att vara bättre, och speciellt också på hörne och set pieces, vara gärna in och vara ännu mer farlig och score några mål. Så det försöker jag jobba lite med. Har du alltid spelat back, undrar Johan Jakobsson. Skulle du vilja spela på någon annan position och i så fall vilken? Ja, men da jeg var helt liten, der spillede jeg defensiv midt. Og jeg har også spillet lidt venstre, men mest højre bak. Men det er på mit bakken, jeg føler mig bedst tilpas, og det er kanskje der, hvor jeg kan se spillet bedre. Så det er der, jeg føler mig hjemme. Og en person med nicket Blixten undrar hur du ser på konkurrensen mellan mittbackarna i Hammarby. Om den är ju jättestor. Vi har fyra riktigt bra mittbackar. Så det är att man måste prestera varje enda träning och varje enda match. Och det gör att vi blir bättre allsamman och hela laget blir bättre. Så jag tycker det är viktigt och det måste man ha i ett lag som Bayern. Att det måste vara konkurrens på alla plats. Men det är laget som ska bli bättre. Och om jag blir bättre blir laget också bättre. Så det är bra att det är konkurrens. Så undrar Christian Lundgren, vem som dribblar bort dig mest i laget? jag vill ju gärna säga inte någon, men nej, sån är det inte. Det är ju någon som har lite snabba fötter. Ronella vill man inte ha en tunnel av, och detsamma med Castro. De är bra tekniska och bra till fötter. Hampus Hellström undrar vem du kommer bäst överens med i truppen. Jamen, jeg kommer faktisk bedst overens med rigtig mange, så jeg kunne nævne rigtig mange navne. Jeg tykker, der er en bra atmosfære i hele truppen, og alle prøver med hverandre og har det roligt med hverandre. Så jeg vil ikke sidde her og sige kanskje 2-3 navne. Selvfølgelig i Bergen var det bedst med dem, som forstod lidt dansk, det er klart. Men nu forstår jeg mere svensk, og jeg håber så, at min svensk også bliver bedre, men nej, så jeg kommer overens med alle, så jeg gillar at være den her trup. Og hvor var det, når du kom? Var det mycket engelska då, eller förstår de danska i truppen? Det är också en fråga vi har fått in här. Ja, exakt. Nej, du vet, når man spiller, så kör adrenalinen, og der prøver jeg selvfølgelig dansk, så de har skøjet mycket med mig, at jeg råbte alene, hvilket betyder ensam, så de kunne vende med bollen. Så jeg tror helt locket forstår nu, hvad alene på dansk betyder.